Tan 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 tan. Nej, men hej och välkommen till en helt ny video på kanalen. Jag har inte lagt upp en video på 2-3 veckor på grund av jag har inte mått så himla bra. Jag har ju varit på sjukhuset som ni vet. Och nu är jag hemma. Men, och sen har jag missat att lägga upp. Eller missat. Jag har inte lagt upp Glossybox, februari Glossyboxen. Så nu kommer februari Glossyboxen. Då får man den här. Och sen som vanligt så får man den här. Den här. Som luktar jättegott. Nej, det är brow brain mascara typ. Den här. Gumman. Och sen läppbalsam. Och sen sist men inte minst den här. Som ser ut så här. Ja, hur som helst så är jag jättenöjd med de här sakerna. Och glöm inte att kolla i nästa video. Så hörs vi i nästa. Så hörs vi i nästa video. Helt enkelt. Ska vi säga hej då? Hej då!